Ja, kära vänner. Dagen är här. Julafton. Fantastiskt. Och julklapparna. De strömmar verkligen in nu. Och ja, samhället kan bara utvecklas om individen utvecklas. Och vi måste försöka få med så många som möjligt. En bra grej är att kolla på den podd som Conny spelade in här för några dagar sedan i Karlstad. Det är en sak att tänka på. Det är många som ska med. Tänk på det. Det är nu det kommer allvarligt. Men eftersom det är julafton så ska vi förstås dela ut julklappar. Den svenska befolkningen, den är som den är. Som en konsekvens av vad som har varit såklart. Ja, folk älskar att få svar. Ska ni få lite svar? Sådär. Sen får ni lista ut varför det är svar. Jaha, vi kan säga så här. Tänk på att avregistreringen av ICA på börsen har ett samhällsnyttosyfte. Det är bra att tänka på nu. Helt jävla säkert. En börs, det är en handelsplats där aktier finns registrerade. En slags registerhållning. Mm. Om någon kontrollerar en sån här börs, eller vad det så kallar det för, och dessutom styr telekominfrastrukturen, så måste man vara, ja, lite korkad helt enkelt, om man, eller obetänksam kanske. Om man inte förstår då att det kommer skära sig emellan på varenda jävla transaktion. Ja. Och att det nettot då som blir eller uppstår då med fördel då fördelas ut på intressen som gynnar en själv eller den som kontrollerar det här. Det är bra att tänka på. Det här med truth social, alltså vad blir det av det? Det kanske behöver med ett kickstart för att komma igång. Kan det vara så? Kan det vara så att därför är det delas det ut lite luddiga, märkliga avstängningar? Kan det vara så också? Överraskningsmomentet som militärdoktrin skulle återinföras. Var det inte någon som sa så någon gång? Ja, Patrick Byrne. Han tillfrågades redan 2006 i vad som som en stingoperation då ledde till mutan av Hillary Clinton 2015. Den här är numera halvlegendarisk för många människor redan. Det som det är. Ian Lundin. En av de största bidragsgivarna till Hillary Clinton. Han åtalas för människorättsbrott. Konstigt. Ja. Man kan säga också att sen biltelefonens inträde på den här scenen då, samhällsscenen som teknologisk utvecklingsnivå i alla fall, så har vi kartlagts rätt mycket. Det ska vi få se exempel på. Väldigt vad man har sparat på saker. Bakom FRA-lagar och annat. I serverhallar. Konstigt, konstigt. Ja. Det är inte så lite mer än vad vi har så att säga, varit medvetna om i allmänhet. Och så där. Och det här är egentliga syftet bakom biltelefonin. Vad var det för någonting? De fanns redan på 50-talet, 56-57. Ja. Konstigt att det inte kom tidigare, varför inte? Ja. Det gick tydligen att använda systemet fortfarande då. Men när det var ut tömt då, då. Då blev det annat. Ja. Man kan googla på saker så hittar man faktiskt rätt mycket. Kanske på andra länders Google är någonting. Det kanske sitter speciella spärrar på svenska Google av någon anledning. De anledningarna kan nog ha med biltelefoner att göra. Det kan man tänka sig. Det kan man tänka sig. Faktiskt. Och ja, det är väl lite Lacho kanske. Så senast vid Brexit kanske då.
så tvingas man ju inse att man, ja, man hade sett det komma i ett decennium, men de var tvungna att erkänna att det var så här. Ja, men då satt ju stacklet där också. Så var det också. Ja. Planeringssidan gjorde naturligtvis allt för att minska den här möjliga insikten. Såklart. De som tog hand om narrativet, som tog hand om, eller som tog problemformuleringsinitiativet. Såklart. Ja. Det gör man fortfarande till stora delar. Det är fortfarande röta, förruttnelse i samhällskroppen som måste saneras. Och då måste det gå till på det här viset. Det går inte annars. Eller på annat vis. Ja, Investor har aldrig någon gång ändrat sitt primära syfte med telekommen eller telekommunikationen. Aldrig. Inte ens nära. Det andra är helt underordnat det här. Så är det också. Jaha. Och hur blir det då egentligen med 32 års struktur? Krygerfrågan. Hur såg situationen med Kryger ut i förhållande till Ericsson? Kanske Kryger förstod det. Att det inte räckte med att förklara det här med Kryger, så skulle alla förstå. Allt det kan vi konstatera så här dags. Ja. Jag har julskämskudde på. Nej, det har jag inte. Nej, men ändå alltså. Ja. Och vad då måste rasa samman som en av de här tre punkterna? Krygers imperium. Varför då? Kan det ha med telefoner att göra? Inte minst kanske. Man kanske behövde det här helt enkelt. Och kanske framförallt behövde man det i Tyskland. Mm. Kan man tänka sig. Det kan man tänka sig att det var så. För där var det ju folk som hette Gehlen. Mm. Han som blev, eller var, nazistisk underrättelsetjänstchef. Som sedermera blev västtysk efter en liten tur till USA där. Hur kan det där komma sig egentligen? Vi har tagit upp det på föreläsningarna. Ja. Det kan man ju fråga sig. Det, ja. Det är konstigt det där överhuvudtaget med Kryger då. Och det här med världsekonomins återhämtning. Och ja. Varför var konkursförvaltningen fransk för? Den gjordes i Frankrike, den här konkursutredningen. De kunde ju inte ett ord svenska. Och de begrep sig inte så mycket på telefonen, va? Frankrike fick sitt krigsskadestånd prioriterat av tyskarna. Ja, vem kontrollerade egentligen ekonomin i Tyskland? Var det de som reformerade banksystemet kanske? Det var det ju, precis. Och det var väl de som skötte förhandlingarna för svensk vidkommande med Tyskland. Så vitt det är känt. Mm. Det drar ihop sig. Det drar ihop sig. Och ja, vad ska man säga? Tyskarna, de hade inte så mycket att välja på helt enkelt. Och ja, fransmännen lånade ut de här krigsskadestånden. Det kom att handla om gruvor i och med det. Det handlade om malmkvoter. Avtal som var skrivna långt före det här. På leveranser som man inte möjligtvis kunde uppnå nivåerna av. Konstigt, konstigt, konstigt. Ja. Det går en serie nu på tv. Det handlar om Gustav V. Det finns någon tid med. Mm. Det är ju lite speciellt kanske. Det hänger ihop. Det är samtidigt som Kryger det här. Lite grann i samtida kan man säga. Mm. Konstigt, konstigt, konstigt. Och ja, vem hade de diplomatiska kontakterna med Tyskland som sagt? Vem var det? Ja. Och vad sa han då, Notin, i den här serien?
tror ni mina tentakler når till Gestapo? Ja, vi har i alla fall sagt att på föreläsningarna att det gjorde de definitivt. Och ja, jag tror inte den här spelades in efter vi började med de här föreläsningarna i somras, tidig sommar där. Nej, jag tror inte på. Ja, inte lite udda det här kanske. Och ja, Gehlen måste räddas. Visste Gehlen något kanske? Kanske han gjorde, ja. Han fick bli expert på forna Sovjetunionen helt enkelt. Mm. Ja. Kanske därför blev jag avstängd just på det temat med Anna Närbe och det här med att man ska tänka efter på vad det där är för någonting egentligen. Kan det vara så? Ja, det kan faktiskt vara så. Jaha, och vi har en hel massa saker som bara väller in över oss nu. Och det kan man ju tycka är lite udda kanske, men så här på julafton att de inte stannar. Men det är ju som vanligt i Sverige då, det går ut på att hålla folk stilla nu så mycket det går. Det är kaos i tågtrafiken, det är elfel, stora störningar naturligtvis som sig bör i den här tiden. Det är en enorm upptrappning nu i informationsflödet. Och som sagt, vi skriver den 24 december 2021. Och då minsann, ja, då är det julafton. Och det är på en fredag. Och då har vi ett riktigt fredagsmys. Jaha. Och det kan man ju tycka är på sin plats i det här. Nu har jag tänt ljuset innan här för det blir lite rörigt här och flaxar runt eftersom vi har inte det normala möblemanget. Det har varit krav på en sån här fåtölj då då. Men jag har inte tomteluvan heller på mig som jag lovade för den. Ja, det blir för jävla varmt helt enkelt. Det får vara så kort sagt. Och det är ju trots allt vad vi skickar för information i sändningen som är det intressanta. Och ja, vi konstaterar då att de här techjättarna då som naturligtvis är jätterika och ligger registrerade på Nasdaq och har blivit jätterika av den anledningen som vi började med i det här. De tänker inte ställa upp på en stor teknikmässa längre för det är så eländigt med den här nya omikronvarianten. Och ja, vi kommer fram till det här vidare. Återigen, många gånger till och med. Och bland annat då Amazon, Meta, Twitter, Lenovo, AT&T, T-Mobile och I Hear the Radio, eller I Heard Radio då. I Heart Radio kanske de uttalar. Och det är ju lite sådär pandemiskt nästan, va? Kan man säga. Det är det. Och sen ska ni som alltid ha det största av takt. Och jag önskar er en så hjärtligt god jul. Och jag hoppas att allt fler kan glädjas åt de nyheter vi får till oss av våra stacklade ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedier. Det är fantastiskt att se det här. Och som alltid ett stort tack för gåvor på Swish och Patreon. Och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och ett stort tack för att ni följer Telegramtjänsten. Det är otroligt roligt att se och nivån är fantastisk. Och som ni ser så rullar sidan på min Facebook-sida alldeles fantastiskt bra utan mig också. Och vem vet vad det här mynnar ut i? Vem vet? Kan det vara så att med tanke på hur länge man har registrerat de här biltelefonerna och man har kunnat följa då människor i storleksordningen, ja, ska vi säga, slutet 80-talet, början 90-talet där då, i ja, 30-tal år alltså. Mm. Det är ju speciellt alltså, som har lagrat det här. För vi får nog inte tro att det här var för vår skull man etablerar det här systemet så alltså. Nej, lite mer sinistert är det nog faktiskt, trots allt. Det tar emot och jag känner det. Men så är det. Ja, och många känner att det här är jobbigt naturligtvis. Det är osäkert, de förstår inte. De har inte tillräcklig vidd på perspektiven. De är allt för svenskprogrammerade. Det blir allt för rakt, allt för kort och allt för enkelt.
Och det är ju lite tråkigt, men vi måste göra vad vi kan för att hjälpa till i det här. För det är bara genom att individen utvecklas som samhället kan utvecklas. Så det är därför jag tar upp det här med Conny. Conny gör ett utmärkt pedagogiskt exempel i det här, sin buffliga göteborgska till trots alltså, när han då diskuterar med de här tre herrarna som är i tatueringsbranschen. Det är så det sedelärande exemplet går till alltså. Och han är så tålmodig. Jaha, och fler än 200 planerade flygningar har ställts in på julafton i USA efter en ökad spridning av omikron, rapporterar amerikanska medier. Och det är inte bara på SAS det blir lite stökigt här av sådan anledning. Och vi får nog räkna med att vi får en liten frostig tid kanske i mörkret. Sådär, för det kan behövas. I vart fall får vi inte bortse ifrån att det kan bli så. Så är det också. Men vem vet? Kanske det här mediaföretaget som ska lanseras har en roll i det här. Det beror nog lite på oss själva just nu. Så korta är nu planeringshorisonterna. Så långt fram är vi i det här. För det är ju sagt så någonstans att det gäller att ta ifrån motståndare signalmedlen utan kommunikation, ja, motståndet alltid lättare att hantera. Och det handlar om opinionen. Det handlar om motståndets möjlighet att kommunicera för att skapa opinion. Där ligger kärnan i det här. Och där har den legat hela tiden. Och många glömmer bort det här och tycker att vi pratar hellre om vad som helst. Och det räcker inte någonstans. Och vi kan se hur det här enas upp, hur så att säga, allt mer kvalificerade analyser gör sig gällande i det här. Vi kan se det på den här min Facebook-sida nu till exempel. Hur nivån inte sjunker en millimeter egentligen. Visst en del, men i stora drag så är det väl långt fram. Det går hur lätt som helst av sig själv. Så är det. Och det är det som får fiskstimmet att simma framåt. Helt enkelt. Ledare skapar ledare. Det är ingenting annat. Utan ledare kommer vi ingen vart någonsin. Helt enkelt. Men ledarskap, det naturliga ledarskapet, det är inte diskriminerande. Aldrig. Det finns inget kvinnligt ledarskap. Det är per definition diskriminerande. Det finns bara ledarskap. Det har inte genus. Så. Tänk på det nu. Det är viktigt. Ja, vi har ju en del och sådana här, det är ju rätt roliga saker nu hela tiden och ja, vad ska man säga? Man får väl tycka vad man vill, men Turkiet fryser 770 konton som finansierar terror. Och Niagara Foundation har kopplingen till Fethullah Gulen. Och vi har ju pratat en del om Fethullah Gulen genom åren skulle man kunna säga. Och hans förehavanden och hans vistelse i Langley till exempel. Han är nära anknuten till CIA och CIA var de som gjorde kuppen mot Recep Tayyip Erdogan. Erdogan har helt klart för sig. Och dessutom har den djupa staten helt klart för sig att Recep Tayyip Erdogan har det klart för sig. Och då blir det här lite lustigt. Och då kan man säga att svenska politikers dans blir inte mindre komisk i det sammanhanget. Det är fantastiskt. Och det som är mest fantastiskt i allt det här, det är ni. Helt enkelt. Som har snappat. Som har förstått att, vad fan alltså. Vilka jävla skit. Och att, som jag då från början tror att det går så jävla lätt va. Det kan man ju säga är en naiv och dålig sak i för sig att tro för gott om andra människor. Men det är lika väl nödvändigt faktiskt för att kunna komma framåt vidare och inte ge upp. Så är det också. Så det blir lite av ett skydd på det viset. Mm. Å andra sidan så tvingas man då också att söka det bättre metodvalet hela tiden. Och då kommer vi framåt.
hela tiden. Och det här är ju den dagen på året kanske som de stora familjegrälen kommer dyka upp vid julbordet eller efter eller ikväll. Ha förtröstan. Ha förtröstan. Det kommer att bli bra. Och ni är så bra. Så att det kommer till och med att bli jättebra med allt det här. Ja, det var ett intressant år det där, 2016. Och det är ju så att vi finns ju här för varandra i det här, för att komplettera varandra i den meningen. Så. Och jag kan för eget vidkommande säga så här, jag är rätt så säker på att jag har varit under uppsikt rätt så länge. Till och med betydligt längre än vad jag har varit politiskt intresserad. På det sätt jag är numera. Men det beror ju mest på att jag inte gillar den här typen av det de kallar för politik och så vidare. Det är liksom bara så. Jag gillar sakfrågor. Och är inte så intresserad av polarisering och partisering. Så. Ja. Jaha. Och det är ju lite roligt det här med julklapparna idag då som kommer och har kommit i natt och till Sverige kommer regna in här. Och en ny Rasmussen-undersökning visar att 79% av republikanerna och 58% av de oanslutna väljarna och till och med 41% av demokraterna tror att det är ganska troligt att fusk påverkade valet 2020. Och det kan man ju säga verkar ju vara rätt så stora siffror. Och det är kanske det som krävs. Det kanske inte hade varit en bra idé att köra in militär där för första dagen eller sådär. Det hade kanske till och med varit möjligt då att få till rätt så avancerade revolutionära försök då. Det hade nog inte varit så. Och om samhället bara kan utvecklas, om individen utvecklas, då får man nästan säga och tillstå att det här var nog fan enda vägen, va? Det var nog enda vägen, det var inte så dåligt räknat. Okej, det är gny och gnäll, man vill att det ska ha hänt igår och så vidare och tålamodet. Ja, men man kan säga så här också, många säger ju då, eller skriver och tycker att det är otroligt att jag pallar så här länge. Ja, men det blir lättare med tiden också. Och man förstår vikten av att utveckla sitt tålamod i det. Faktiskt, att inte tro att man förstår allt hela tiden. Det är viktigt. Man måste kunna revidera sina uppfattningar som bygger på de egna känslogrunderna och värderingar. Man håller sig med alltså. Det är bara så. Och det tror jag många, många fler förstår nu än för bara en kort tid sedan. Det här går fort. Det går flytande. Det rullar dit det lutar, helt enkelt. Jaha. Och man får nästan intrycket av att till exempel Ian Lundin sitter lite trist till. Alltså, han var ju en av de största bidragsgivarna till Hillary Clinton och jag vet inte. Skulle det kunna vara någonting som går igen här snart? Ja, det kan man ju undra. Och det här med amerikanska valet har ju vi sagt kommer vara en springande punkt. Och nu till jul så får vi naturligtvis se en massa sådana här speciella julklappar. Det är många frågor då, till exempel vad händer då i det här State Farm Arena i Fulton County i Georgia under valet 2020 då. Och det var en central då för behandling av röstsedlar i Fulton County. Och ja, där enligt uppgift då alla 148 318 frånvarande poströster då skannades då. Och det var ju lite udda kanske då. Och det var ju faktiskt, de skannade med någon, så här 5 stycken Canon DRG 2140 höghastighetsmaskiner och det ser man på videos och såna här grejer och det, ja, bilden av varje valsedel sparades samtidigt då och ja, det här blev lite tokigt alltså. Det verkar ha varit en setup helt enkelt det också. För den här, en person som undersöker de här uppgifterna identifierar något som man inte kunde förklara. Alltså bildfilerna har tidstämplar som registreras när röstsedlarna skannas då och dessa tidstämplar avslöjar att bildfilerna skapades snabbare än den fysiska kapaciteten hos skannrarna som används i processen, i många fall flera gånger snabbare. Ridå, kan man säga nu. Nu kan man säga att det piggar på, det blir en jul att minnas.
Inte minst för de som har gjort de här jävla dumheterna alltså. Så är det ju. Det är ju liksom så. Om Patrick Byrne höll på då, och han var ju liksom, kom ju in i någonting då, de här sju sanatorerna till exempel. Som gav honom de här fribreven. Han fick inte döda någon alltså, men i övrigt var det väl bara att köra då. Jaha. Med full täckning från senat. Ja. Mm. Det har planerats länge. Det har planerats länge. Men det har varit nödvändigt att mörka. Det här måste ske koordinerat med alla geopolitiska aktörer av någon som helst signifikans. Så det blir väldigt, väldigt viktigt att det här håller tätt. Så. Och det är klart att ur det perspektivet så får man ju förstå då att det kan ibland bli lite, ja, vad ska vi säga, 20 i fyra mungiper på sådana människor om någon håller på och sitter och springer och vimsar runt lite godtyckligt enligt deras förmenande. Men sanningen är väl kanske den också att, som sagt, vi har ett speciellt läge. Och vi är inte ett skit intresserade av att bli runtkörda i någon jävla intellektuell permobil, va? Utan vi tänker nog fan stå upp för första gången i den svenska historien, stå upp för oss själva och vårt land i det här och vår befolkning. Det är inte mer än så. Vi tänker inte ha liksom, ja, bli koloni här åt något annat, alltså så är det bara. Vi om några vet hur illa det kan gå. Vi har sett det. Och vi har varit emot det. Vi har tagit med fan hållit på att motarbeta det här tillräckligt länge. Det var inte ett ljud om de här sakerna vi pratade om i USA när vi började prata om det. Inte en jävla chans. Och de har fan inte kommit fram till skuldmättnaden, så tack för det liksom. Sen må ju vi ha haft centralbank några veckor mer än vad de har haft det, och Stockholms byråkrati också för all del. Och så vidare. Det här är som det är. Och det kommer att bli bra. Jaha. Och Ann Linde alltså. Det här är ju fantastiskt. Ann Linde, ja, det är omöjligt att vi slutar handla med Kina. Och det får man ju säga, låter ju lite konstigt det här. Man ska utöva sanktioner å ena sidan och å andra sidan då, så ja, vi måste fortsätta att handla. Det är förmodligen så att det är två parter i det här alltså. Det är förmodligen så. Och med det sagt då, så får man nästan anta att det måste vara någon form av behandling som båda parter accepterar. Annars kommer handeln att upphöra. Så är det. Mm. Och det må ju vara så att, det här är en lång artikel och den ligger upplagd på min Facebook-sida. Och den kommer att ligga på bloggen då naturligtvis också. Men ja, vad ska vi säga? Man trodde nog från den djupa statens sida här i Sverige då att man befann sig någon annanstans än där man befann sig. Eftersom man fortsatte med de här grejerna i Kina. Och dessutom är det ju som man tar ju naturligtvis på det här stacklet på Investor så tidigt som möjligt. Och då ingår naturligtvis i det lilla avtalet att det här med lösmyntighet, det kommer vi inte uppskatta så där in i helvete eller över övan. Det kommer vi inte att göra. Så lösmyntighet kommer inte premieras alltså. Och försöka gå bakom ryggen på oss när vi ändå har kontroll på telekominfrastrukturen. Er telekominfrastruktur, den hade man långt tidigare när man meddelade att man hade kontroll över den då. Så. Mm. Många har nog kämpat i rätt hård motvind även inom den djupa staten de senaste åren, skulle man kunna säga. Mm. Det är som det är, kort sagt. Och det är ju bra. Jaha, Ann Linde understryker att EU-länderna behöver bli bättre på att informera varandra om den här typen av händelser så att EU kan hålla en enad front mot Kina. Och det kan man naturligtvis... Ja, Kina uppskattar otroligt. De kommer ju tycka det är jättebra, naturligtvis. Att Ann Linde skulle få säga vad hon vill, nu för tiden. Nej, så är det ju såklart inte. Och
ja, vad ska man säga? Det har ju att göra med de här konstnärerna och Humin Gy då och de här. Och han hänger ihop med Fredrik Reinfeldt och så vidare. Men det kommer vi tillbaka till också. Och ja, vad ska vi säga? Det är många som trodde det här skulle bli något annat helt enkelt. Och det har man ju hela tiden varit meningen då. Det måste ju spelas på det viset också för att vidga exponeringen. Ja, men hade man tagit Hillary Clinton och avrättat henne från början? Mm. Hade det inte blivit så lyckat, nej. Man kan säga så här, det hade blivit exponeringsbegränsande om inte annat. Möjligheten att exponera vidden och djupet av den djupa staten. Det beror ju mycket på, finns helgonen kvar? Finns galjonsfigurerna kvar? Men när plockar man bort en massa sådana, då kommer ju folk bli idiotiskt misstänksamma alltså. Det kommer bli värsta pundarstilen på dem alltså. Mm. Det blir riktig morfiniststatus på dem där då alltså. Det går inte. Så kan man inte ha det faktiskt. Det går inte. Det blir mycket jobbigare att folk ska springa runt och vara så jävla misstänksamma mot det där och tro att det är något på gång helt enkelt. Och helt enkelt börja skydda sig själva och därmed de underliggande nivåerna också. Mm. Kanske ni ska tänka på. Ann Linde skrattar till när hon påminns om att finansmannen Jacob Wallenberg i början av december sa att han hade haft fel i sin syn på Kina i en intervju med SVT-programmet 30 minuter. Att hans tro på att handel skulle förändra landet och föra med sig en ökad demokrati inte visar sig stämma. Jag vet inte faktiskt vad jag ska säga. Men de flesta har väl hört kineserna i det här. Man kan tycka det i alla fall, va? Mm. Och sy ihop det här, det är ju inte svårt längre. Ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Uh-huh. Mm. Den här falska solidaritetens altare alltså. Det är falsk solidaritet i vartenda väderstreck. Hela horisonten runt. Har alltid varit. Det visste Notin. Såklart. Det visste Notin. Ja, och ja, vad ska man säga? Många tycker då att vi ska begränsa och så vidare. Nej, vi ska nog vara mer transparenta istället. Och ge fan i att ha så mycket egennyttigt fuffens för oss bakom ryggen på andra. Det är nog den bättre vägen framåt för samhället och samhällets utveckling. Men eftersom det mindset som fortfarande råder i så stora delar är faktiskt just det här att ja, jo, jag tycker alla ska ha bra och så vidare. Ja, bär inte riktigt trovärdighetens prägel ännu då, om vi säger så överallt. En primär grej är att man bör föra argument i sak, till grund alltså. Mm. Argument i sak, ledande till saklig grund alltså. Ja. Det är nog viktigt, tror jag. Mm. Det är väldigt mycket som kommer på väldigt kort tid nu, men det är ju naturligtvis beroende på att nu finns det tid också. I det här ska ju vara en högtid för vila och reflektion, och umgänge med vänner, diskussioner, kommunikation och så vidare. Det ska bli resonans i det här. Men nu vet alla de allra flesta i alla fall som ser det här fortfarande att vi behöver bara 20% i och för sig, så ja, misströsta inte så mycket nu här. Det är jul faktiskt och det är faktiskt mycket lättare än man tror nu också. Många som ser och de tar ju naturligtvis de enkla argumenten då först här nu och säger ja, vi måste göra revolt och hej och hå. Och sen samtidigt som det dyker upp då, som ja, gruppdynamisk utvecklingsnivå, om vi ska kalla det för det, men det ska vi inte göra egentligen. Men i alla fall då kommer ju de här små lustiga försöken med två gubbar från ja, djupa staten, gubbar då så här, som valsar runt med en jävla handskriven lapp där och så vidare. Så här. Och manar till någonting som inte har med, nej, det här är planerat. Alltså den här planeringen går mycket djupare än vad de har begripit
Helt säkert. Även om de har begripit mer än vad de utger sig för att ha begripit. Eller begripa, det, så är det ju också. Mm. Man får tänka på det alltså nu. Det är inte så taffligt planerat som många. Ja, att Trump han, ja, promotar vax liksom. Ja, jag tror vi sa första sekunden, jag tror det var första vi sa. Vi tar inga biologiska aspekter på det här. Absolut inte. Absolut inte. Men nästa vecka, då blir det nytt vax. Mm. Och sen kan man nog få upp smittspridningen i statistiken genom det nya testet. Det är nog ett som man inte ska underskatta möjligheterna till i alla fall. Ja. Så kan det vara. Men vad det för med sig för konsekvenser, det har folk inte fattat riktigt än. De som är ovaxade, kommer de testas positivt då kanske? Eller om de inte gör det då? Vad säger det då? Ja, ni fattar själva. Det här är ju lite mer avancerat än vad folk i allmänhet vill förstå. Eller har kunnat förstå hittills. Och det behövs naturligtvis fler referenser, fler omgivande perspektiv att referera till i det här för att kunna korstabulera för att nå synergieffekter och kunna dra slutsatser utifrån det. Vem är det egentligen som har gjort vad och tänkt vad inför det här? Vad kan möjligen ha? Vad kan det möjligen ha för syfte liksom? Mm. Ja. Jaha, och det blir ju en jävla teater här nu. Ännu mer uppenbar teater kan man ju säga då. Och ja, man ska vara försiktig med vad man önskar sig till exempel. Man har hittat en tidskapsel och det är ju väldigt intressant då. Och det är under Black Lives Matter-protesterna då. Så, och som jag sagt, det är ju inte bara dinosar. Eller ja, rhinosar. Så. Ja, det är precis som Ramzan Kadyrov. Han hade infiltrerat ISIS. Alltså, de hade inte fått på sig sandalerna ens alltså. Det är de som håller på med den typen av verksamhet vet hur det fungerar. Och det går att spela åt båda håll alltså. Och all den stund man bestämde sig för att motverka den här typen av verksamhet. Ja, då talar man inte om det för den sidan alltså. Och man talar inte om det för någon annan heller av förklarliga skäl. Det är viktigt nu. Och här sitter jag och mässar som Arne Weise liksom. På julafton. Ja, man tror knappt det är sant alltså. Men i alla fall, och det är jag så jävla tacksam för att det faktiskt går hem i stugorna det här. Och det är jätteroligt att det är julafton här, men vi tar lite geopolitik vet jag. Det låter ju precis som man kan säga i mina öron också. Det skär liksom i barnasjälen i den meningen. Inte för jag tycker så mycket om det övriga och faktiskt har vänt mig lite ifrån det där. För jag är alltid från Athanasius till jag vet inte vad tycker jag är lite tokigt med avseende på mänsklighetens fromma då. Det har ju blivit lite snett det här också. Liksom. Ja, hur som helst alltså, under Black Lives Matter-protesterna då i alla fall, som bröt ut efter att George Floyd dödats i Minneapolis då förra året, ställdes krav på att statyn som kommit att ses som en symbol för förtrycket mot svarta då. Och ja, det ska vi säga då, skulle flyttas då den här skulle göra då. Och i september blev flytten verklighet och efter ett beslut från delstatens högsta domstol och även fundamenten monterats ner då. Förhoppningen nu är att fynden från tidskapseln ska ge svar på vilka tankar människor som levde i området i slutet av 1800-talet bar med sig. Ja, ursäkta. Det får man nästan hosta lite på. Harkla så får man göra också då. Jaha. Och då guvernören Ralph Northam, han tycker att det är en viktig dag för historien om Richmond och Virginia, säger han då. Och enligt en nyhetsartikel från 1887 skulle lådan innehålla minnen från inbördeskriget och en bild av president Abraham Lincoln när han låg död i sin kista, vilket nu alltså visar sig inte stämma, och så står det inte vad det innehöll då ändå. Vad konstigt. Mm. Hur var det egentligen med Lincoln? Var det inte någonting med någon båt också där?
Mm. Det hette någon, ja, hur det nu var. Ja, vi kommer tillbaka till det. Namnet på den där båten i och för sig då, med lite annat sammanhang. Sådär. Jaha, Carl Bertil brister i sin respekt för äganderätten. Det är julafton i Sverige. 2021. Jag har närt en kommunist för min barm. Eller vad det än säger Carl Bertils pappa. Och vad ska man säga? Ja, det är faktiskt... Det är bristande respekt för äganderätten kan man ju tycka. Och ja, vad säger man här egentligen? Är det kapitalism och sådär som har skapat? Ja. För det allmännas bästa är privat ägande bäst. Elen till exempel då. Kontrollen. För det är en annan detalj i det här alltså. Ägande och kontroll. Men vad fan tror någon att man har målvakter i bolag för? Är det fantastiskt eller? Är inte det fantastiskt? Jag menar, folk som köper nattklubbar och så. Mm. Flytta på hyreskontraktet till ett annat bolag innan köpa det fullgånget och förpliktelserna uppfyllda och bolaget hamnar på en målvakt. Det blir ett jävla sjå och sudda ut vilka som har stått i det målvaktsbolaget. Kanske tiden kommer ikapp. Kanske flera upptäckte jag. Kanske redan tidigt så fanns en planering för massa saker. Så kan det vara. Så kan det vara, ja. Jaha. Det är ju så att kontroll, det brukar triumfera över ägandet. Det här med skyltar med ägandet, det är inte så bra om man ska verka utan att synas. Det hör man nästan, va? Mm. Skyltar med ägandet, det är därför någonting som svenskar älskar att göra. Det säger lite om mindsetet egentligen. Mm. De högst upp i Sverige. De har händervis. Ja. Och befolkningen älskar att vara vräkig. Ja. Och inte alls pigg på att bli bedömd efter de mindre kvaliteterna. Det finns inte på en karta. Nej. Folksjälen. Fantastiskt, fantastiskt. Utrymmet i förbättringar är närmast oöverskådligt stort. Vilken julklapp att konstatera. Faktiskt. Vi har allt att vinna nu. Och snart inget kvar att förlora på att börja vinna istället. Det kan man ju säga lite bra, va? Ja, det blir en fantastisk jul det här. Det vill jag nog påstå. Jaha. Och hyllad av Biden alltså. Och vad ska man säga? Det är inte så ofta Donald Trump har sagt det då direkt. Det kan man ju inte säga. Jag minns ingen annan gång faktiskt. Och låt oss tala klarspråk. Tack vare den tidiga administrationen och vårt forskarsamhälle var USA ett av de första länderna att rulla ut vaccin, sa Biden efter då här. Och ja, enligt New York Post i alla fall. Och en hyllning som förvånade Trump. Jag är väldigt tacksam över hyllningarna. Jag blev förvånad att höra det här, sa Trump då till Fox News bara några timmar efter Bidens uttalande. Och vad innebär det egentligen? Varför uppmanar han till den här vaccinen? Ja. Mm. Och nu har militären ett vaccin också på gång. Så de hjälper mot alla den här typen av. Och han säger att de här vaccinerna är jättebra hela tiden, Donald Trump då. De hyllar vaccinerna. Men det är ju också en grej, så vad är de bra för då? Och i förhållande till vad? Någon överdödlighet? Det har vi ju inte sett röken av. Det kan man ju säga så här. Det hade ju liksom... Ja. Och det här med att behandla för covid, det har ju varit problem. Man hade ju ingen behandling för covid. Det var ju ett av problemen då. Så där. Så, ja. Men hade man då lunginflammation eller vad man då... Då hade man ju det ändå liksom.
Det var det med av och med, va? Mm. Det är lite udda, kan man tycka. Faktiskt. Ja, det är väldigt, väldigt bra med de här vaccinerna enligt Donald Trump. Och det kommer kanske visa sig att det är väldigt, väldigt bra. Fast det är inte riktigt de perspektiv som folk tycks uppfatta att det är frågan om ännu. Men det kommer, det kommer, det kommer. Det tar tid, vi kan inte, ja som sagt, det går inte att ta för stora tuggor. En tugga i taget av elefanten. Så är det bara. Jaha, och kanske vaccinet då kommer att vänta, eller kan visa sig ha det oväntade och möjligen inte för alla människor då positiva exponeringseffekter. Alla kommer naturligtvis inte bli skitglada över att det är precis som med Black Lives Matter-frågan där. Precis som det är med dinos i det här. Det gäller ju alltså att infiltrera och kapa saker. Om man ska ha sönder saker inifrån. Det är ju själva grundprincipen i det här. Och såg man det här komma för jättelänge sedan när de här patenten söktes. Och varför sökte man egentligen patent på det här? Jo, man ville naturligtvis inte att det skulle komma någon jävel då. Och sätta käppar i hjulen på det här. Alltså det var ju, då funkar det ju inte. Så. Utan det måste ju sätta ett immaterialrättsligt lås på det här. I den meningen. Och då kan man ju tycka någonstans så här. Men i helvete. Det finns fan en och annan jurist alltså. Läkarna har snart gått ut genom dörren helt totalt alltså. Med avseende på hur de har uppfört sig i det här. Det här med läkareden alltså. Jag vet inte riktigt hur man ska hantera det där. Det är alltså inga större moralfilosofer vi pratar om alltså. Läkemedelsindustrin är vad den är. Donald Trump sa en gång att det finns ingen advokat som säger nej till pengar och berömmelse. Det vill säga, det är en moralfilosofisk pygme som inkarneras i den titeln alltså. Det låter ju jävligt speciellt. Jag tror Ingmar Bergman var på det också. I Sommarnattens leende med Eva Dahlbäck. Jag tror det var så. Jag tror Greve Malcolm sa någonting om advokaten Egemans moraliska vandelhandel. Det var någonting om parasiter. Det där som vi brukar säga faktiskt nog räknat. Iglar, fästingar och löss. Mm. Är det bra att ha ett rättssystem proppfullt av sådana? Kanske inte ändå. Det kanske blir lite själsligt, torftigt med tiden. Ja, man vet ju inte. Helt enkelt. Jaha, det är ju, vad ska vi säga? Ja, ju det här med hur det ser ut då i USA och de här fuskerierna. Det kommer naturligtvis när det börjar komma sådana där ganska flagrant, eller mer flagranta saker att de här är registrerade snabbare än vad den fysiska och praktiska verkligheten gör möjligt. Då är det ju naturligtvis otroligt de här tidsstämplarna. Alltså. Och då kommer det bli problem. Då kommer det bli problem och det går inte att göra någonting åt. Och det här kommer mata på. Det kommer bli mer och mer och större dessutom. Det här kommer hänga ihop allt mer tydligt för folk att se. Och till slut så orkar inte den djupa staten hålla emot längre överhuvudtaget. Och det är ju som sagt en närmast häpnadsväckande situation redan nu. Och det är ju svårt att förstå varför man inte bara ger upp. Och det lite bistra eller rent av sinistra eller tråkiga svaret på det är att det har gått för långt alltså. Det finns ingen rätt väg ur det här med hedern i behåll. Och all heder faktiskt åt det här med Greta, och det trodde man inte jag skulle se och säga, men idé alltså, den här är ju orkestrerad den här grejen med Greta. Och ja, det kanske var det smidigaste sättet att hantera de frågorna på det. I den meningen så blir ju det här pedofilasin, men liksom, det är ju klart att vi har ju alla tänkt oss för en eller två gånger innan man skriver liksom jävla dumma skitunge liksom. Och så där. Det har vi inte gjort. Alltså, det är bra. Och då har vi tänkt efter lite i alla fall i den meningen. Och det gör ju också att
det tar ju inte särskilt lång tid efter det här, när det här fenomenet uppdagas. Och vi fattar ju på en gång att det är någonting som ligger bakom. Ja, och det tog ju inte så lång tid. De flesta är ju fortfarande kvar på att det är sår och så de här som ligger bakom i den meningen. Då. Men redan innan då, när det var PK-elitkort och antifakort och såna här grejer, då kunde man, eller bilder, då kunde man ju faktiskt sluta sig till då att det här är ju någonting annat. Och då kan man ju räkna ut att Antifa i Sverige, vad det är och så vidare. Och Soros har ju faktiskt haft sin kvantumfund hos SEB där. Och han gör ju inte så mycket utan telekominfrastruktur. Och det finns ju rätt många tillgängliga underrättelsetjänster att ta liv av om man skulle höja rösten. Om vi säger som så alltså. I den meningen. Så han är ju liksom en division 3-spelare i sammanhanget alltså. Det är ju så. Men det är ju fortfarande många kvar i den delen att det är... Det är Rothschild, rymdödlor och Soros liksom, och eller ännu bättre då lite judehat och såna här saker. En förtäckt judekonspiration som Kent Werner brukar säga, som inte själv håller streck för och menar det han säger längre. Det är faktiskt helt omöjligt att han gör det. Ja, han spelar teater alltså, och det var han nog tvingad till. Det är därför han är lite svår att komma till tals med, skulle man kunna säga, därför att det skulle ju kunna komma oväntade situationer då om han gick med på att hålla en massa intervjuer och det här, och det är ju rätt givet. Så vi la ju en stor tid faktiskt för att komma till tals med honom, men efter det då så kunde vi konstatera att hans vilja, det vore ju jättefin grej liksom. Och det kan man väl nästan säga om Jonathan Lehmann och dem också, det där som spikade ut mig som de gjorde direkt då, va? Och slog upp det som de gjorde. Det, fast det var ju mer lagom nivå på den tiden. Men det var ju ändå anmärkningsvärt stort pådrag för någonting som inte drog till sig. Men man kan väl tänka allvarligt talat så här. Vänsterpartiet i Tranemo till exempel. Känns det som att det är liksom en 1000-personsföreställning? Eller känns det någonting där det är ett litet antal människor i en bygdegård till exempel? Det är ju renare eller andra naturligtvis. Så, men ja, det känns lite grann som att fan vilket pådrag. Ja. Och kan det vara så att man upptäckte, för det gjorde ju ändå så liksom att jag kontaktade ju Expo. Och gav en och en halv timmes. Eller en timme kanske. Eller en och en halv. Det är ordentligt. Alltså, förklarade man alla de här sakerna. Snabbt men hyfsat koncist faktiskt. Ja, och... Det där fick aldrig se röken av oss. Jag har ringt upp några gånger. Det är ju liksom... Ja, det är... Oj då. Och jag är upptagen. Kan jag ringa upp dig? Ja, så. Och många av er har hört det där naturligtvis. Men, ja. Det har varit stacklat. Tillsagt. Och investorstrukturen. De bolag som finns i det här klustret. Ingift och annat då. Ja. Det går att säga åt Expo en hel del i de här sammanhangen. Utan att de längre ner begriper någonting om det där. De tror mycket riktigt på de här sakerna. Så är det nog. Och om de begriper och förstår att de är lurade så blir det för stort. Då är det i så fall bättre att öka takten istället för att liksom bara krossa det här otäcka ljuset som kommer krypande. Allt närmare. Och syrligt. Torrt. Småelakt. Pikande. Påpekande. God jul. 2021. Till den djupa staten. Så är det. Jaha. Och vad ska man säga? Det här med att vara lite så trög i huvudet. Och Elon Musk, han går ju... Före där då med sitt lilla Tesla, och det där är ju speciellt. Vi slog ett slag för det här med Tesla Ericsson och det där med upphovsrätt och såna här saker. Och den här tidsrymden då som man här har hållit på. Hur kom det där sig egentligen? Det här med materialrätten har ju varit en känslig del i det här för investorsfären. Mm. Ja, till och med det här med juristutbildningar i Baltikum och så vidare. Det har hållit på länge. Väldigt, väldigt länge. Jo då.
Och vad ska vi säga? Man avklassificerade algeriska krigsarkivet i Frankrike. Och det här är ju en gammal kolonialmakt. Och det är klart att det är ungefär som det här med att det dyker upp tidskapslar under monument till gamla presidenter i USA. Ja, eller om det var en general. Men det spelar ingen roll. Och det var, men det var Black Lives Matter som önskade sig då. Mm. Ja, det verkar som att det, som sagt, nu får vi som sagt veta då vad man tänkt och inte tänkt i det här. Och det kan ju bli lite intressant faktiskt. Det kan ju bli framförallt väldigt omvälvande för en del människor, så är det ju också. Ja, det är ju så att säga en statshemlighet i 75 år och filerna innehåller militärt och polisiärt material samt utrikesministeriets dokument. Och de som har hållit på med historieförvanskning nu i det här läget. Och vi tänker ju genast, men det där med Libyen förresten, alltså, var inte det liksom, kändes inte det lite skyndsamt det här med att Sverige skulle sköta eldledningen för det här? Var det något speciellt som man hade bedömt skulle förstöras? Kanske det var några sådana här gamla arkiv innehållande, jag vet inte vad. Och vi kan ju tänka sig att den här i Libyen, den här och ja, Misurata och det här då. Och det fanns ju faktiskt en volp i det Misurata där som faktiskt, vänta här nu. Han tillsatte väl ändå Benito Mussolini, va? Och Benito Mussolini, han tillsattes under den period då Ericsson fanns på plats. De firade ju 100 år, sen sa de, när de hade, det finns ju fortfarande på, ja vad ska vi säga, på hovets hemsida och i Svensk Damtidning och så, när de gjorde det här, det gjorde de alltså 2018, men det här, ja, flyttar de på sen då på något vis. Ja, de var kanske inte, de firade närvaron där, men de var inte där menar de då, eller? Ja, hur som helst, 22 tillsattes Mussolini och då i alla fall var Ericsson på plats, punkt slut, och de hade telefoner. Ja, där, ja. Och det fanns avlyssningsmöjligheter eftersom det alltid har varit det primära syftet för Ericsson i den meningen. Att bygga in bakdörrar. Och det här är alltså ungefär samtidigt som, ja, vad ska vi säga? Det fanns en kryptograf också sådär någonstans. Det var det tiden och de här, och så vidare. Kan ha funnits sånt här också? Kan det vara inblandat i det här rent utav? Tänk om det i libyska arkiv fanns sånt. Kanske det finns kvar, till och med. Kanske någon har lagt rabarber på det där. Kanske det är så att det här algeriska krigsarkivet blir som ett sånt här dörrhamfönster. Det öppnas upp lite. Man kommer på helt plötsligt att ja, det här kan ju vara liksom så, av sån geopolitisk signifikans att man måste faktiskt titta efter nu. Det ligger liksom i hela planetens bästa, eller för hela planetens bästa, att man faktiskt ställer det här på. För är det de här sakerna då i ett sånt här arkiv som är fel? Nu såg vi ju till exempel det här att ja, det var ju inte riktigt det som angavs som fanns i den här tidskapseln. Och samtidigt kommer det då andra tidskapslar fast i en annan form då, de här algeriska krigsarkiven. Kan de här då, det finns ju två nu redan alltså på ett dygn här. Kan det vara så att det finns liksom en planering bakom det här? Att det här med de här gamla hemligstämplarna, det är någonting med dem. Vänta här nu. Fanns det inte delar i några oberoende utredningar i Sverige som faktiskt är fortsatt hemligstämplade? Kommer det där sig? Hur kommer det? Och finns det möjliga inblandade intressen i det här som kanske har agerat för att hålla de här helmslamparna på plats? Kan det vara så? Det kan nog fan vara så i alla fall. Jag tror nog det. Och under 50- och 60-talet förde Frankrike krig mot en självständighetsrörelse i dess dåvarande koloni Algeriet. Man tror att de franska väpnade styrkorna begick många krigsförbrytelser under konflikten. Och det är ju förmodligen så, skulle man väl kunna säga. De har haft en koloni där och behandlar dem också
de som utsatts för den här exploateringen därefter, så är det ju naturligtvis. Och om man tittar på det svenska vurmandet för Kina, så hörs det ju inte så mycket om det här med Hongkong, mer än att det är för jävligt och det var en överenskommelse. Men överenskommelse till vad då för helvetes jävla? Det var ju en kronkoloni. Liksom, det känns inte så att man skulle bara liksom dra sig därifrån så fort man kan, be så mycket jävla om ursäkt som någonsin bara går och hoppas att inte upprättelsen kostar allt för mycket. Att man faktiskt förmår att uppfylla de krav som de förorättade ställer. Men inte då? Nej, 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 nej. Man ska fortsätta att ha. Det är inte spår ens till uppriktig, eller uppriktigt sökande av förlåtelse. Inte ens nära. Det är fortfarande samma jävla gnidiga, eländiga, jag vet inte vad. Det är kanske bra att komma ihåg i det här läget. För det kommer komma tillbaka mycket, mycket mer alltså. Och ja, det är bedrövligt att konstatera hur mindsetet är och att det går hem här överhuvudtaget. Och jaha, det här med fossilfritt järn då och... ja, som sagt, det här måste rulla ett tag till. Det måste bli lite mer tugga på kamelen alltså. Skit i julskinkan, tugga, ja, det är ett elefant alltså. Ja, och det är, ja, man har dammat av 50 år gamla ritningar på en vätgasugn som har stöd från såväl Wallenbergsfären som Almi Invest. Ja, det är ju inte alldeles tänkbart nu att man från den sida som motverkar den djupa staten faktiskt inte bara har satt stackel på Investor och de personer som det berörs där då, utan faktiskt man har faktiskt räknat på lite här, och den framtida utvecklingen ska också styras in i rätt fålla, så inte det här står, ja, öppet till förfogande så för den som bara fattar problemformuleringsinitiativet eller styr narrativet. Och de kan ju fatta, och det är naturligtvis viktigt, alltså, för det går ju inte att lita på att det inte kommer någon sån här som jag till exempel, eller någon annan sån här typ, och liksom få för sig helt plötsligt att nej, men nu ska jag, nu tar jag chansen istället. Nej, inte kanske så, alltså, men ja, det blir lite tokigt. Det måste vara lite vidd på perspektivet, lite mer vidd än vad kanske en enskild människa förmår hålla sig med gällande ett helt land, alltså det kommer ju inte... Det kommer inte funka någon bra. Men det är klart att vi måste ha ledning för det, så det är inte riktigt samma sak. Men så länge man uppenbart kan se att ledningen verkar och leder till det allmännas bästa, då är det ju en sak. Alltså, men det, när det här börjar bli grumligt och dant, alltså, då är det lätt att det har varit för mycket enskilda preferenser inblandade i olika bedömningar. Det kan man väl säga, i alla fall. Ja, och... som sagt, det här med järn, det är ju vad det är, och som sagt, det är en svensk paradgren historiskt sett. Jaha, och vi har ju en massa saker här hemma som kommer, och vi är beroende av omvärlden hela tiden. En av de sakerna som finns i omvärlden så här till jul kan man ju säga så här att, ja... Det här med Britney Spears och hennes farsa, det är ju lite sådär svenskt. Alltså det här med förmynderi och god man och de här grejerna, det är lite sådär. Det är svenskt, det är Stockholmsbyråkratiskt faktiskt kan man säga. Och ja, det här med, tänk om det här är satt i system på något vis. Eller det finns fler liksom, att det här är någonting som har använts då i olika sammanhang. Det är lite lustigt, är det inte det? Ja, och det kan ju vara liksom någonting som man behöver ett anslag, till exempel så här med Britney Spears i det här. För de som motverkar den djupa staten alltså. Det kan ju vara så, va? Och nu är det så att den här Jamie Spears, han kräver att Britney fortsätter betala för hans advokater. Och det kan man ju säga så att inte ens en svensk kommer uppfatta det där som särskilt trovärdigt. Det finns helt enkelt inte. Ja, och det handlar om att vi ska reagera.
Ja, och när det gäller reagera så kan ju ingen låta bli att reagera på Pride-Öby då. Och man kan väl, ja, vad ska man säga? Det höjd beredskap i Sverige då, tycker då kalsongtarsan, där höll jag på att säga, men Y-front Bidén då. I alla fall är det Bidén heter han ju då, men ja, sådär. De är beredda att agera då. Och det beror på det upptrappade läget i Ukraina. Och det kan man väl faktiskt säga att det... Och för att hålla kulissen levande så ska det väl säkert vara så. Även om det kanske ter sig lite löjligt för de som ser vad det här är för någonting i verkligheten. Men då måste han alltså sitta där med alla utmärkelserna, med guldet på axlarna och så vidare. Och liksom se allvarlig ut. Och det här, vad är det som ska hända då liksom? I det här. Ja, Finland vill ju, eller Ryssland säger ju att varken Sverige eller Finland ska hålla på och samarbeta och vimsa med NATO. Därför, och det får man ju ha en viss förståelse för, eftersom NATO kan ses som en hyfsad, eller hyfsat korrumperad struktur med ett enda syfte egentligen i det här. Det är att gynna de här globalisterna och de globalistsyftena som finns. Och det gör man alltså genom att upprätthålla den här kulissen av den här konflikten. Jag menar, om inte vi var med och la oss i det där då och inte i tidningarna höll på som de gjorde, då skulle ju försvarsanslagen få sänkas rätt så mycket, rätt så snabbt. Och så kan vi ju inte ha det. Och så har vi ju inte kunnat haft det någon gång. Naturligtvis. Nu går det inte att skrika kommunism längre som Carl Bertil Jonssons pappa gjorde. Nej, det går ju inte. De här kommunistiska diktaturerna, de håller sig ju med dollarmiljardärer som har monopol på olika marknader. Det är ju jättekonstigt. Hur kunde det bli så? Ja, men det är ingen som har tänkt till. Nej, men okej då. Ja, det blåser lite snålt i alla fall på Arsenalsgatan. Det är helt uppenbart alltså. Och ja... Ryssland kräver alltså försäkringar om att NATO drar tillbaka trupper från Östeuropa och slutar samarbeta med länder som Sverige och Finland, rapporterar Dagens Nyheter. Och det är ju lite sådär, ja, beredskapshöjande helt enkelt. Och Expressen har ju alltså en bildsättning på det här med ÖB i båda munderingarna. Och jag kan väl säga så här att, ja, i vart fall inte den högra bilden ger något sådär skitstort förtroende alltså. Så det kan jag inte påstå att jag tycker. Men ändå, det får ju vara vad det är. Jaha, och alltså man är beredd att hantera olika händelseutvecklingar, inte minst i vårt närområde, säger han. Och det är klart att om man då bedömer närområdet som den egna bakgården, då till exempel inrikes i landet, då kan man ju säga att det behöver han inte ljuga. Och det kan ju vara så att han har fått direktiv, eller rättare sagt, det kan inte vara så att han inte har fått direktiv. Och att de här regeringarna och de här får göra lite som de vill i det här läget, det kommer ju inte att hända, naturligtvis. Och om man tar bort ledningsregementet så blir det inte så mycket ledning liksom. I den meningen då innebär det att man inte kan hålla på med några, i det fall man nu skulle lyckas köpa in en massa slag, kan man inte hålla på med en massa koordinerade insatser på något mer kvalificerat sätt i alla fall. Och då kan man säga att hela den militära frågan är mycket mer lätthanterlig. Och det skulle vara mycket förvånande för mig om det inte är så att någon har lyckats räkna ut att det är en bra grej att ta bort sambanden i de här sammanhangen. Det är en fin grej alltså. Det kan man ju säga. Och det tror jag inte alla har missat i alla fall. Jaha, och som sagt, Connys podcast där, Drottninggatan, den tycker jag ni ska se. Och det är så jävla pedagogiskt så man undrar om han hade, ja, det var väldigt lugnt och fint alltså. Det måste man säga. Det var så jävla bra allting. Kristallklart. Det är jättebra tycker de som har sett den där. Och det är faktiskt, det är så det är alltså. Och det går ju inte med mina litanior i de där sammanhangen. Det finns ju inte på en karta. Och samtidigt är det ju så här, vi kan ju inte stå och stampa på en lägsta nivå liksom. Det funkar inte. Men som pedagogiskt exempel så, för att visa hur det här ska gå till. Så ni ser det alltså, hur man så att säga förhåller sig retoriskt i den meningen. Man kan inte göra som jag, om jag ska vara spontan då, eller nu är det kanske inte så, men det har ju definitivt varit så, och tror då liksom att jag drar liksom lite om
exponentialfunktioner, jag tar lite om derivathandeln, jag tar om skuggbanksystemet, jag berättar om Eva Kryger och den som inte fattar något då, han är dum i huvudet liksom. Ja, det har varit inte så bra liksom, jag får sänka lite. Så får man sänka på där helt enkelt till man kommer någon vart och börja dra med sig folk istället. Och sen får man få dem då att i sin tur dra med sig folk på det här sättet. Till slut har man lyckats vända på hela den här vågrörelsen, den här pendeln. Då börjar den gå åt andra hållet. Det har den gjort nu. Och nu är vi så att säga på den nivån där det här perfekta exemplet på hur den här pedagogiken ska gå till. Det var väl det där kanske en miss var med det här med att den som kontrollerar börserna naturligtvis. Hur blir de där så rika under de här killarna? Liksom, lite grann så där. Då kunde man ju ha sagt då att de är ju faktiskt de här Nasdaq registrerade bolagen är ju faktiskt inte så där jättesvårt att göra så rika om man så att säga kontrollerar handelsplatsen och telekominfrastruktur. Man hinner ju lägga köp- och säljordrar emellan hela tiden i det här. Så. Men i övrigt är det ju helt perfekt i så lång tid som det är ju timtal, det är 2 timmar det där. Mycket, mycket bra helt enkelt. Det bästa exemplet som finns hur man borde hantera det här från början. Egentligen. Och det är, ja, det är vad det ska nu helt enkelt. Nu kommer den tiden och ni ska ta till er av den här typen av pedagogik. När ni, det är jättemycket lättare om ni firar jul med den typen av, och där kan man säga så där ligger Conny lite överkant alltså så. Och det kanske inte är säkert att det tonläget liksom de syrligheterna och så kanske inte går hem. Det här är ju en rätt grabbig miljö så där, så det kanske man ska ha med mormor och såna här grejer. Det kanske blir lite missförstånd då. Och så det kanske man ska låta bli. Men alltså, om man säger så här, stämningsläget då. Försök håll det där. Det blir ju hjärtligt men lite rått kanske. Så. Men förhållandevis enkelt då. Även om de då tycker det är tämligen komplicerat. Men nu är det en gång så. Vi har det vi har. Och vi har gjort det vi har gjort och vi är där det är av en anledning. Och det är vi och hur vi har varit tillsammans. Så. Och så måste man tänka i den meningen. Jaha. Och ja, det är ju som sagt, det är ju många som känner sig kallade. Men få är ju ändå utvalda då i det här. Och en del har ju då idéer om att vi startar nya partier och såna här grejer. Och som sagt, ja, jag vet inte riktigt hur de har tänkt där med de här systemen och valfusken. Och ska vi rösta utan att ändra på systemen kanske? Eller hur är det där egentligen? Och om alla ska rösta, ska alla ska rösta på allting? Och vem ska bestämma vad vi ska rösta på? Eller ska man bara sitta och tycka till och sådär lite hur som helst? Hur är det här egentligen? Vem är det som bestämmer? Vem är det som har problemformuleringsinitiativet? Ska vi rösta om det också? Ska vi rösta om vilka som är mest lämpliga att rösta för att bestämma vilket problemformuleringsinitiativ vi ska hålla oss med? Och så vidare. Hur ska vi veta att det blir rättvist i det här? Och det finns liksom rätt många sätt att se på det här som man ganska så snabbt eller så, som ganska snabbt gör att man kommer fram till att jag vet inte om det där är så bra. Alltså, jag tror vi börjar i individen istället. Det är nog mer effektivt alltså. Och när vi har kommit tillräckligt långt och tillräckligt många får eller har tillräcklig förståelse i alla fall och vi märker att det här är en utvecklingsriktning och en rörelse som faktiskt går dithän som den ska och måste gå. Ja, då kan vi ju så att säga börja ta tag i själva problemformulering eller så att säga initiativet i det här, så jag börjar med tänka sig vad som är lämpligt och då kan man ju säga att är problemet att det är enskilt kontrollerade räntebelastade skulder som utgör ja, betalningsmedel, ja då är det ju så, då kanske man inte ska ha sådana då, alltså det blir det korta och enkla svaret. Inte börja liksom, man får ta det i små steg alltså. Och då, men de här människorna som i så mått då är mest intresserade av sin egen materiella situation, de har en ganska så kraftig övervikt och att de vill ha en lösning. Och den lösningen, det är ovillkorligen så att de vill ha den lösningen för att kunna motarbeta den. För de tänker inte ändra på någonting. Det är bara så, de vill ha sitt ägande. I det här. Men, och
De tänker inte göra någon skillnad på ägande och kontroll. Det finns ju inte. Det finns 101 sätt att plocka ner deras argument i smulor. Men det blir lite långrandigt att hålla på så. Det är bättre att förstå principerna först och så kan vi plocka sen. Det blir ändå vad det ska då. Jaha, och då så, ja, vad ska vi säga? Experter försämrat läge för Sverige vid ryskt angrepp alltså. Och jaha, Totalförsvarets forskningsinstitut, FOI, säger att såväl förhandlingar som en rysk inmarsch i Ukraina kan kombineras med hotfulla rörelser alltså, i syfte att få omvärlden, inklusive Sverige, att hålla sig passiv. Ja, nu exakt vad man menar med att inte hålla sig passiv för svenskt vidkommande. Det framgår inte riktigt på det viset alltså. Och, men för all del, försvarsministern kan väl fråga då chefen på Arsenalsgatan, om man får säga så, som någonting tufft eller sådär. Eller ska han kanske nu lägga ner det här lite grann? Ja. Ja, det är ju som det är naturligtvis. Varför skulle Ryssland angripa Sverige, kan man väl sammanfatta det med då. Blir det krig, sa greve. Eller sa advokaten Egerman till greve Malcolm i sommarnattens leende. Av Bergman där då. Mm. Blir det krig, ja. Ja, precis. Redan då alltså. Jaha, och det här med Royal Dutch Shell. De deklarerar force majeure i Nigeria då. Och det här är ju lite speciellt. Hur var det där med Royal Dutch Shell egentligen? Hur var det där med Hollandse Kaupman Bank? Hur var det där med ägandet och kontrollen över Hollandse Kaupman Bank? Hur var det med BP? Och så vidare. Kanske någon har missat. Hur var det med Nynäs Petroleum? Se där, ja. Hur var deras roll i asfaltsindustrin kanske? Jaha. Ja, då ska vi väl tänka oss vad konstigt det här egentligen då. En amerikansk domare, man avvisar Michael Flynns förfrågan att blockera de här inställningsorden, inkallelseorden eller vad man ska säga då. Man stämmer in dem till tinget då, eller till rättsprocessen, alltså eller i rättsprocessen. Och det vill Michael Flynn inte veta av då, så påstås det då. Eller så var det ju inte så. Så var det ju inte så. Domaren fastställde att det gick bra på att göra så på de här premisserna. I de här lägena ska man alltså vara mycket, mycket försiktig med vad man önskar sig. Särskilt om man tillhör den sida som är enskilt nyttomaximerande i tanken. Alltså. Moralfilosofiskt orienterad på det viset. Alltså. Ja, det är bara så. Filosofiskt materialistiskt orienterad kan man säga också. Jaha, och vad ska man säga? Det här är lite halvtråkigt då med olika länders historia och för svenskt vidkommande. Det kommer ju bli en hel del att ta i. Det måste vi ha klart för oss i det här läget nu. Det finns inga möjligheter till något annat helt enkelt. Och det är dags för Pivoarien att komma upp, alltså gamla Restjugoslavien. Det kommer att springa mycket saker där ur i det här nu som kommer. Och vi vet väl vem som har varit då särskild fredsmäklare. Det är bara det liksom. Ja, god jul säger vi till Carl Bildt helt enkelt. Och Putin säger att väst kan dra åt skogen med sin oro för Ukraina. Och som särskild hedersambassadör eller särskilt ombud eller så. Då måste Carl Bildt bli glad över det här. Tillsammans med Göran Persson och Jan Eliasson. Men det var inte planerat. Inte alls. Inte alls. Och när man till och med från ukrainsk sida försöker utse Carl Bildt till premiärminister. Då får vi väl säga att då är väl manegen hyfsat krattad i alla fall på insidan. Och på tal om Poroshenko då, alltså han är då uppkallad eller ska inställa sig för ett förräderimål. Det tyckte han var en dålig grej, så han
valde då liksom att även mutor, pengatvätt och korruption och så vidare. Det är liksom ingenting sådär alltså. Och fanns det någon Swedbank förresten där vid den tiden i faggorna där? Kan det här ha någonting med varandra att göra? Inte det, nej. Nej, nej men då är det ju så alltså. Vi får ju tänka oss att våra kära folkvalda vill vårt bästa främst och inte något annat då. Ja, och en kraftig influensaökning, fler fall än på 4 år då har det kommit vanlig influensa då. Det är ju lite märkligt kanske, eller så är det inte så märkligt. Och på tal då om de här gubbarna i de här sammanhangen då, och de här moderna kärnkraftverken, så har vi ju sett då att det har skett lite konstiga saker genom åren. Där det finns ju något sådant här litet, vad ska vi säga, lite annorlunda byggnad, den här Marviken på Vikbolandet. Men det blev aldrig riktigt av alltså på något vis, det driftsattes aldrig. Och det kan man ju säga att just den regionen i det här landet kan man ju säga inte bestå av de så att säga minst besuttna människorna. Så är det. Och vem vet hur det där egentligen ser ut bakom? Stjärnqvist vet du i alla fall. Spelar en roll i sammanhanget. Och en Reidar gör nog det också. Karin Jonsson också, det tror jag. Hur blev det här egentligen? Nu finns det en Niklas Adler inblandad i de där sammanhangen i alla fall. Han är doktor i företagsekonomi från Handelshögskolan i Stockholm. Ja. Han har hållit på en del i de här sammanhangen. Han kanske känner Fredrik Reinfeldt. Kanske, till exempel. Ja, det där kommer också mer av vad det lider. Och den här typen av strukturer är ju genomkorrumperade. Och därför tar drottning Silvia ett beslut att Madeleine blir ordförande i det här Childhood som hon håller på med. Är det så att de här organisationerna, de här välgörenhetsorganisationerna skickade pengar till varandra kanske? Du, den här snubben som hon är gift med, Madeleine, han är amerikan. Är han, ja. På något vis känns som att han är så jävla begeistrad i hela den här tillställningen alltså. Han kanske är tungen, stackaren. Ja, det lär ju visa sig om vi säger som så. Men nu har ju i alla fall amerikanska skattemyndigheten möjlighet att titta efter. Så kan vi säga i alla fall. Ja, ja, det är ju lite sådär speciellt. Ja. Det är så att Ryssland och Kina satsar stort på att försöka sprida sin propaganda via västerländska medier, och svenska journalister behöver förbättra sina kunskaper för att inte bli utnyttjade av auktoritära stater, säger herr Oksanen minsann alltså. Och ja, jag vet inte vad man egentligen ska säga. Någon sån propaganda har aldrig funnits i Sverige. Här råder transparens och demokrati. Ryssland och Kina borde inte lägga sig i svenska angelägenheter. Ja, ja. Är det inte gulligt så här på julafton, så säg alltså. Säger du det, säger du det. Ja, det är... Sådär, ja, det är liksom... Ja, det behöver man inte, kommentera det så mycket, va? Det kan man säga, det att man skriver bättre själv ens, alltså. Så det är faktiskt som det är bara. Jaha, och ja, det är fullt på Nya Zeeland, var ju en gammal kronkoloni, så det går ju lite hårdhänt till där så att säga. Det är mer påtagligt och handfast, de här olika åtgärderna hit och dit. Och så kommer vi då till den här fantastiska. Kriminella granskas bakåt med nytt tvångsmedel, och det här är nog alldeles fantastiskt. Och det här har man då upptäckt då från rättssystemets sida alltså. Sedan april i förra året kan brottsbekämpande myndigheter genom hemlig dataavläsning, HDA, ta del av information i brottsmisstänktas mobiler och datorer innan den krypteras.
Den nya hemliga tvångsmedlet har, precis som att kryptering skulle vara något hinder då, men det är ju naturligtvis inte så, ja, har pekats ut som helt avgörande för att polisen ska kunna komma åt ledande kriminella som man annars inte skulle kunna nå. Men i en första granskning slår tillsynsmyndigheten SIN ner på flera punkter hur det här används alltså. Tillstånd har i några fall omfattat mycket långa tidsperioder. Brottsmisstänkta avlyssnats flera år bakåt i tiden. Det var, normalt sett brukar det här handla om framåt alltså. Men och de glömde bakåt alltså. Och det innebär att de måste ju ha lagrat de här grejerna alltså. Ja, nu, och i de här casen då så, ja, hur många ärenden som granskningen omfattar avslöjar inte nämnden av sekretessskäl, men i ett ärende om omfattande brottslighet av näringsverksamhet avlyssnades misstänkte 7 år bak i tiden. Ja, och kan man ju säga så här, har man inte fattat då vad biltelefonin var till för i de här sammanhangen, ja, då får man fundera en stund till helt enkelt. Då blir julen lite mindre god alltså, men om man förstår det här nu så ser man varför FRA-lagen kom till överhuvudtaget. I det här. Och var har de här lagrat? Hur har båda lagrats var och så vidare i det här? Ja, och 7 år kan man titta bakom. Alltså. Jaha, vad fint. Vad gosigt. På hur många då då? Är det kanske så att det nästan är allting eller? Mm. Kanske det. Jaha. Ja, det som är problematiskt med de här långa tiderna är att de brottsbekämpande myndigheterna får enorma mängder information. Frågan är om man ens kan ta till sig så mycket information och använda den på något vettigt sätt, säger den här åklagarinnan då, Gunnel Lindberg. Hon framhåller att hemlig dataavläsning är ett mycket integritetskränkande tvångsmedel. Man kan få reda på en persons hela liv genom att ta sig in i telefonen som det ser ut idag. Jaha, det kunde man inte tidigare alltså, menar hon då. Men ändå ska de titta 7 år bakåt. Ja, ja. Okej. Okay. Ah, ja. Nej. Ja. Ja, det kan man ju säga att, ja, lite understatement här och var. Men eftersom vi inte har tillsyn över domstolarna kan vi inte kritisera att man har gett tillstånd till så långa tidsperioder. Nej, vi har inte det, nej. Mm, nej, det saknas någon slags domstol för att ha tillsyn över domstolar här, tror jag. Kanske. Ja. Men personligen tycker jag att man skulle funderat både 2 och 3 gånger för att själv fatta ett sånt beslut, säger hon då alltså. Ingen har nog tänkt i de här banorna när lagen stiftades tänka sig att det är nog just det som har varit fallet alltså. Någon har tänkt i de här banorna när den här lagen stiftades. Det är så jävla enkelt alltså. Och att man skulle kunna hämta in så mycket gammal information, nej, varför skulle någon tänka på det? Eller hur? Det är ju inte till allas bästa. Nej, men det kan vara så ändå. Man kan misstänka det lite grann. Och det kan man ju tycka är lite komiskt att hon säger som hon gör ändå då. Och vi har ju lite julmys här idag. Det har ni kanske redan upptäckt nu. Och det är ju väldigt mysigt allt det här. Och vad ska vi säga? Man börjar från Moskvas sida fråga hur man skulle ställa sig till att man ställde ryska missiler då, kort och medelstans och så här, på gränsen mellan Kanada eller USA eller Mexiko och USA. Hur skulle man reagera på det från amerikansk sida? Skulle det vara okej eller på något vis? Ja, det kan man ju fråga sig. Och som sagt, Ian Lundin åtalas, och det är väl rätt så givet att det här kommer att falla tillbaka på en hel del andra människor alltså. Och ja, som sagt, det här med Patrick Byrne, Hillary Clinton, Ian Lundin. Ja, och så resten av etablissemanget som har varit inblandat i det här. Det här kommer att bli en riktigt fin soppa för svensk vidkommande. Tror ingenting annat. Men det är lite coolt att det blir exakt som jag beskrivit att det måste bli här. Och ja, som sagt, man kan ju undra hur fan det här kunde bli så här. Jaha, och vi ska tacka för alla julhälsningarna också ska vi göra i det här. Och det är ju som det är helt enkelt. Sen dyker det upp något jättekonstigt. Dansk kvinna misstänkt för penningtvätt på över 30 miljarder kronor. Knappt något alls alltså. Jättelite. Ja. Men man har inte spart på det här på något vis då. Det har man inte gjort.
Och det här, själva att man gör den här fantastiska upptäckten nu, så man upptäckte inte det här innan då, alltså det kom nu. Mm. Ja. 30 miljarder kronor då, och Danske Banks estländska filial. Danske Bank är alltså en del av Svenska Riks. Mm. Det kan man ju tänka på. Danske Bank utreds i ett flertal länder efter att mer än 200 miljarder euro skickats genom bankens filial under perioden 2007-2015. Alltså storleksordningen 2000 miljarder kronor. Och med tanke på att SEC kan utfärda belopp på 10 gånger tvätthärvan, så kan det bli tjurigt med betalningarna helt enkelt. Det kan man ju säga. Halvdassigt läge. Eller så. Ja, men trevligt. Det tycker vi i alla fall. Och ja, som sagt. Det är nog inte planerat det minsta i det här. Men det är många som är undrande i den meningen. Och därför är den här filmen som Conny gör, det där klippet som Conny gör, så bra. Och själv är jag inte riktigt... Så jag har... Ja... Jag kan ha tålamod med barn i sådär, alltså, men alltså, hårt formaterade vuxna är, det, ja, jag har gjort det så mycket helt enkelt och ja, jag upplyser de jag finner bäst och mest lämpliga att upplysa då, sådär, och jag kan hålla en högre takt och jag kan göra liksom, ja, har högre verkningsgrad på insatserna helt enkelt. Och, men det här som Conny gör, det är fantastiskt viktigt alltså. För att få en idé om hur man ska bedriva den typen av upplysning i den typen av sammanhang. Där man kanske inte kan vänta sig något sånt här briljant gensvar på det sättet alltså. Det är viktigt och det är ju inte minst viktigt för de människorna. Att man i alla fall... Ja, ja, ger en möjlighet till att förstå liksom. Och jag förstår, jag har ju, gör ju ofta så här att jag förstår inte det ordet liksom. Jag förklarar ju aldrig ordet och jag inte, det, skulle jag inte glömma det. Alltså det, sitter man vid datorn kan man för fan googla på ordet åtminstone. Och det är ju det som är skillnaden, det, liksom, det skiljer ju oss åt lite från övriga såna här internetpubliker och det kan man ju säga så här att det måste ju vara så också, faktiskt. Och sen kan det ju vara så att man inte tycker om att vara ledare och sådär. Och det kan man ju lugnt sagt säga. Det kommer man ju på ganska snabbt om man kliver i någonstans där kostymen är för stor då, så att säga. Och den trillar ner i axlarna och hamnar runt fötterna istället. Och det händer ju i början. Sen lär man sig ju så att säga att inte ha för stora ambitioner i den meningen. Alltså att, för det är ju liksom, till slut så märker man att det finns ju för fan inga självändamål i det här. Alls, det är inte ens värt något, för vad har hänt då? Man har gjort det här ledarskapet tillräckligt bra i förhållande till allas bästa. Ja, då behövs man ju inte längre. Så. Och det är precis det vi kan se här nu. Nu börjar det här dra och nu visar vi hur man kan dra. Så. Nu har vi tillräckligt traction, nu drar det här av sig själv och nu kommer vi ner på hur den pedagogiska metoden kan tillämpas på människor som inte alls har varit intresserade av de här frågorna under hela livet och kanske inte har en överdrivet hög bildningsnivå därför. Det är lite av poängen. Det är lite julklappen i det här helt enkelt. Jaha, två nämndemän stod bakom uppmärksammad dom då i Solna tingsrätt. De lämnade sina uppdrag. Och ja, vi kommer ju få se en hel del avhopp i de här sammanhangen. Ja, i Amerika såväl som här skulle jag säga då. Och det ligger liksom i sakens natur. Och de som kan stryka flagg och dra nu utan att få några påföljder, de kommer ju göra det i en väldigt stor omfattning. Så, eller en allt mer växande omfattning så att säga. Medan de som känner sig tvingade att vara kvar kommer naturligtvis kämpa med näbbar och klor, så är det också. Ja, och ja, västledarna, de ser ju Rysslands krav som oacceptabla i frågan om det här med Ukraina. Och ja, Vladimir Putin hävdar att väst reagerar positivt, i vart fall USA då. Och
Det är klart att om Joe Biden går med på något sånt här nu, ja, då kommer jag vända hök i Washington och kräva hans huvud på ett fat. Ja, och vem skulle, det är ju någon vars huvud måste hamna på ett fat som ska göra det här. Det går ju liksom inte att göra på något annat vis. Om det ska bli så alltså. Och att det verkar bli här nu så, ja, det ska man inte underskatta möjligheten att, för att, ja, det har ju faktiskt planerats på det här viset. Det är ju så. Jaha, Belgien stänger alla sina kärnreaktorer till 2025 då, och de kanske ska ha väderkvarnar då, man vet ju inte. Och ja, det är ju lite, ja, så att säga, en del av en uppgörelse mellan koalitionsregeringen som inkluderar en satsning på miljoner euro som investeras i små modulära reaktorer istället. Jaha, så det var inte så liksom. Ja. Det här byter man snabbt alltså. Men våra då? Går inte de att byta snabbt? Och vad beror det på? Beror det på att radioaktiviteten är så farlig på det här avfallet som man ska använda i de små modulära alltså? Eller vad beror det här på? Mm. Vad månde bliva, som man så vackert kan säga i det fallet. Jaha. En grupp demokratiska politiker anförda av senatorerna Amy Klobuchar och Jack Reed kräver i ett brev till Metas vd Mark Zuckerberg att han besvarar frågorna kring vilka åtgärder Facebook vidtog för att stoppa desinformationen under tiden strax före stormningen av Kapitolium. Alltså demokraterna vill veta det här. Mm. Det kan ju vara så att några demokrater faktiskt vill ha kvar det demokratiska partiet och faktiskt tänker anpassa sig till verkligheten. Vi ska inte utgå ifrån att alla kommer hålla på Hillary Clinton ända in i graven, alltså ända ner i graven. Det ska vi nog inte räkna med, nej. Nej. Och det är klart att nu är väl, om Ann Linde är som det beskrivs i artikeln i Svenska Dagbladet som vi nämnde tidigt här, så är det ju klart att hon är väl lättad nu då. Det är ju liksom över på något vis ändå. Och det här schackpartiet är slut. Det är bara liksom, ja, det är bara några enklare pjäsförflyttningar kvar alltså. Och båda parter vet vad det här är egentligen. Jaha, och det är som sagt, det handlar om energi, det handlar om gasförsörjningen, och då blir det naturligtvis ovanliga utsvängar till havs, och då kommer ju de här flytande gasbåtarna då från USA till Sverige, som Donald Trump tyckte var meningen med alltihopa. Men ja, det var meningen fast på ett annat sätt då, att det skulle bli så här just nu. Mm. Och ja, det handlar om att motverka den djupa staten helt enkelt. Och Sverigeambassadören som inte företräder talibanerna utan är ambassadören då, trots att det är talibanerna som styr Afghanistan, och att svenskarna då beter sig som de gör då och godtar det här överhuvudtaget, det säger väl kanske vad det säger, eller rätt sagt, det säger i alla fall ingenting annat. Så ja, vad ska man säga, det handlar väl om seriositeten på statsförvaltningen egentligen. Det är ju jätteseriöst. Ja, vi ska ha förhandlingar med och vi ska skicka bistånd till talibanerna och Afghanistan. Aha. Men vi har en ambassadör här som säger att han varken tänker prata eller lyssna eller ha kontakt med talibanerna. Ja. Vad har vi honom här för då? Smuggla grejer med diplomat, måste det knark eller? Ja, man måste ställa frågan i alla fall. Jaha, det är ju lite sådär. Och vad ska vi säga? Julen är här. Och Boris Johnson, han kliar sig i huvudet för sin teatraliska ådras skull då. Och vi önskar Boris Johnson en riktigt god jul. Han är för rolig med sina utspel helt enkelt. Och man är från andra sidan då, eller från djupa statens sida, försöker man då. Nu ska han bort alltså, nu ska han bort, okej. Okay. Ja, och om han skulle gå bort, då är det meningen att det ska vara så. Men det är inte så att han har spelat bort, det finns ingen möjlighet. Däremot finns det goda möjligheter att man inte hela tiden ser vilka avsikter han har. För han har en maskhållning som är helt makalös alltså.
överträffas möjligen av John Boltons helt enkelt när han står med sitt kollegieblock med texten utåt på hur många trupp eller hur mycket trupp som ska skickas hit och dit liksom det. Ja, som säkerhetsrådgivare. Jaha. Och ja, många svenskar börjar ju bli mer entusiastiska till det här med kärnkraft när priset på el går upp och som sagt man får ta det via plånboket fast än är vi inte där på långa vägar alltså. Så ja, och ja, det är mycket som är på gång helt enkelt och jaha. I Österrike så har man då motsvarande då ja, bounty hunters då, alltså man, folk som ska liksom, delgivningsmän helt enkelt, som ska sköta indrivning och såna här grejer på folk som bryter mot de här covid-reglerna och inte vill ta den här injektionen då, så här. Och det kan man ju latcha och alltså man kan tycka det är jättekonstigt. I Österrike av alla jävla ställen. I Linz också ovanpå allting. Jag menar, har inte Österrike tillräckligt med fascistiska exempel från Linz? Eller? Nazismen var en fascism. Det var bolag som bestämde över en stat och hade satt dit en marionett. Precis som i Italien. Med Volpi, Di Moserata, Mussolini och de bakomliggande krafterna bakom Volpi där. Ja. Kan det vara så att det måste spelas på det här viset för de ska fatta någonting någon gång? Det är ju liksom Adolf Hitler och Linz. Det klarar nästan allihopa av att googla. Det är bara så. Det går inte att missa. Och IG Farbens roll för Hitlers framväxt. Det går inte heller att missa. Hitlers roll för att få till stånd det andra världskriget går inte heller att missa. Det är bara så. Det går inte att missa. Jaha. Och ja, det är ju typiskt svenskt då. Uppsala universitet, biomedicinsk centrum. De håller på med sextrakasserier så mycket där så nu stänger man hela institutionen. Och då undrar ju vän av ordning naturligtvis. Hur länge har det här hållit på egentligen? Har det ens någonsin varit på något annat sätt? Är det svenskt? En svensk jul. En svensk jul. Är det här vad folkhemmet består av? Egentligen? Är det liksom den falska solidaritetens altare? Är det här landet i sig? Det finns inte så mycket som pekar på annat. Nej, så vi har ju Mello. Vi har ju hockey. Vi är ju bra i skidskytte. Och bandy. Stora världssporter och så vidare i de här sammanhangen. Fotbollen gills ju inte för det är ingen som vet hur det egentligen ser ut. Någonsin ens. Det förekommer fotbollsliggning ända ner i division 5 i Sverige. Säger engelsmän. Sverige är värst. Det går inte att göra någonting åt. Stockholmsbyråkratin har förstört allting. Ja. I 350 år säger han. Ja, professorn där. Ja. Är det här Sverige? Är det verkligen det Sverige vi har trott vi levde i? Eller är vi dömda att upptäcka att det svenska folkets välstånd, inklusive det mentala, alltså, har offrats på den falska solidaritetsaltaren? Hur kan det vara? Ja, det är ju väldigt, väldigt märkligt alltså. Ja, vi har mycket att se fram emot i vad som kommer nu och det är ju inte liksom små saker, absolut inte. Det är stora saker hela tiden. Och ja, det kommer att bli bra. Och vi har en bra väg att gå tillsammans. Och mycket av det här är ju kopplat till det ekonomiska systemet. Och man kan ta och citera lite eller en rad ur en artikel från Dagens PS från igår då. Och
Det står lite stycke så här, och det handlar om att Sverige har alltså haft en dramatisk penningmängdsökning då. Den svenska penningmängden ökar nästan mest i världen, och det sista stycket här i den artikeln låter så här. Snittet i mätningen är cirka 20%. Det som drar upp penningmängden i Sverige, förutom Riksbankens stimulanser då, är sannolikt att ökningen av hushållsskulder då är så stor. När ett nytt bostadslån tecknas så ökar penningmängden i landet. Och det får man ju säga är en skrivning som inte hade förekommit för särskilt länge sedan. Det är en vattendelare. Det är en julklapp i de här sammanhangen. Och det är någonting att ta med sig faktiskt. Det är helt säker. Och som sagt, det finns Haijby-affärer och det finns Notin. Och vi har pratat om de här sakerna väldigt mycket, och vi nämnde det tidigt i det här klippet. Och ja, vi har en hel del att se fram emot i det här. Och med det, kära vänner, så kan vi väl säga att det här julaftonsmyset alltså är till ända. Och som alltid, och särskilt idag, ett stort tack. Ni är den bästa julklappen för det här landet. Det ni gör, det är så det är, helt jävla säkert. Så god jul och ett gott nytt år redan nu i vad som kommer. Och så återkommer vi på måndag helt enkelt. Och som sagt, vi kunde inte få en bättre jul än så här. Tack.